you can find me at the bed and all stuff too. Okay.
Nej. Nej, inte draskin. Det har jag inte att vara. Nej, det är inte vi, men annars är det familjen där. Diarobi har du sett?
سعد ولا بجيت طعم الضحك سعد ابغى بجري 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 Я его так замену, я буду хаоси. Ладно.